köra en vlogg. Eller hur, mamma? Vad ska du köra? En Köpenhamnsvlogg idag. Nu är vi på båten på väg till Köpenhamn. Som hade åkt och skannat ett Helsingborg hälsningar. Jag ska visa lite här ute, det är jättekallt. Men vi går ut och kollar lite så. Vi är framme. Köpenhamn. Nu är vi i Köpenhamn. Metropolen, himlen. Här har vi. Ja, grej visste det. Ja, det är med. På film. Det här hade väl varit snyggt. Hallå. Fett kul film. Vi kör på. Johan, jag pratade med förra, men gynnar fett. Resan till Köpenhamn avslutas med pannkakor. Nom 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 nom. Det var allt för denna vlogg. Hoppas vi ses strax igen. Hejdå!